God morgon allesammans. Välkomna och slå er ner, ni som vill lyssna på detta seminarium. Och välkomna alla som följer oss på sändningen. Och jag måste också informera, ni kanske har hört det vid detta laget, att det spelas in, fotograferas här, så att ni vet medvetna om det. Och om man uttalar sig på publikfråga så ska man också vara medveten om att det kommer att hamna i spridd format. Vi ska prata framtidens klimatboende. Vi vet ju. Nu är det väldigt mycket sol här bak. Ordning i klassen. Vill ni sitta och lyssna eller vill ni snacka bara? Snacka bara så kan man dra sig lite åt sidan eller kanske ut där ute. För nu behöver vi få de som ska vara med i detta och vill lyssna på detta få en chans. Tack, vad bra. Så. Framtidens klimatboende är ju redan här, det vet vi. Och vi vet också att vi måste komma ner snabbare med våra utsläpp av växthusgaser. Vi vet att byggbranschen står för lika mycket utsläpp som Sveriges personbilstrafik under ett år ungefär. Så där finns det väldigt stora möjligheter. Skanska har, som en aktör, redan kommit långt med klimatboendet och känner att det här borde vi kanske kunna göra redan nu. På riktigt. Så vi ska få en liten lägesrapport från Skanskas regionchef Petra Kryger. Och så ska vi ha en paneldebatt här framme. Där vi ska försöka borra lite djupare i vad är det som ligger och trycker. Som inte kommer förbi. Och vad kan vi göra för att komma snabbare framåt. Så välkommen upp Petra Kryger, regionchef Skanska. Känner ni igen den här bilden? ESS i Lund. Vad handlar ESS i Lund om? Forskning är absolut framkant, eller hur? Om att samarbeta och att skapa tillit och att våga investera i framtiden fast man inte är säker på utfallet, fast man inte är säker på att avkastningen kommer. Från forskning i absolut framkant till det här. Vem är jag som påstår att vi skulle kunna bygga klimatneutrala bostäder redan idag? Jag skulle faktiskt vilja beskriva mig själv som en helt vanlig människa. En helt vanlig person. När det kommer till, jag har visserligen ganska mycket driv och energi, men när det kommer till grönt och till hållbarhet så är jag ganska medioker. Visst försöker också jag att leva och bo någorlunda hållbart när det är tillräckligt bekvämt. Men jag är ingen spetsperson inom grönt. Men jag har en drivkraft och det är drivkraften i att vara intresserad av vad vanliga människor tycker och tycker om. Och att göra affärer, och det tycker jag är väldigt, väldigt roligt. Och det kombineras ganska bra i den här frågeställningen som vi ska prata om idag. 2015 satte Skanska upp de första målen kring klimatneutralitet. Är man en helt vanlig person som van vid både ta ansvar och att liksom leverera så bör man fundera, vad krävs av mig? Vad krävs av mig som bostadsutvecklare? Vad betyder klimatneutralt? Vad betyder koldioxidekvivalenter? Vad betyder hela värdekedjan? Massa frågor. Finns det överhuvudtaget ett intresse hos våra slutkunder och andra intressenter? Och är det möjligt? Det tog faktiskt ganska lång tid innan jag kunde reda ut begreppen. Innan jag förstod och kunde beskriva det förenklat. För det handlar om det är att vi måste minska koldioxidförbrukningen i hela värdekedjan. Från det vi börjar skissa på ett hus genom produktionen under hela husets produktionstid, driftstiden. Och att sätta upp höga mål tidigt i ett skede och tidigt in i mognadsprocess, det är faktiskt ganska skrämmande. Det är ganska läskigt, för man förstår ju inte vad det handlar om. Men det driver oss och det inspirerar oss och driver oss i en riktning som är jätteviktig. Jag har ingen bra tur med detta här. Nämligen i den här, det viktigaste av allt, att detta handlar om vår planet. Vår gemensamma planet, som vi förhoppningsvis ska lämna över till våra barn och barnbarn. Och om vi inte gör någonting kommer vi inte ha en planet att lämna över. Att detta sen så intimt hänger ihop med affärsmöjligheter, det är faktiskt bara ett incitament och en jävligt bra bonus. Så vilken skillnad skulle det göra då? Vad tror ni? Om vi kunde göra alla bostäder som vi tillverkade 2017 klimatneutrala, vilken skillnad skulle det göra? Det skulle göra det här. 4 megaton koldioxid hade undvikits. 4 megaton koldioxid, är det mycket eller lite? Det är otroliga mängder. Det motsvarar vad 8 000 personer
förbrukar under 50 år. 8000 svenskar, allt vi konsumerar, allt i form av inköp av mat, kläder, Thailandsresor, transporter till och från arbetet, möbler, allt vi förbrukar under 50 år, 8000 personer. Det är ju otroliga mängder. Och det är bara de bostäderna vi hade producerat i fjol. Tänk om vi skalar upp det här. Men tillbaka till klimatneutrala småhus. Vad är det som krävs? Vad är det som ska göras för att det ska kunna göras redan idag? Modet har vi pratat lite grann om. Att liksom ha modet att göra det här. Att våga tänka tanken. För det vi tänker, det brukar ju faktiskt bli sant. Vi brukar kunna uppfylla det, eller hur? Och hur har vi då gjort? Vi har börjat med att ha ett populärt radhus nere i Limmans sjöstad som vi har byggt många gånger och som vi vet efterfrågas av konsumenterna. Det har varit ett helt vanligt radhus som uppfyller normala myndighetskrav och normala regler. Vi utvecklar det från etapp till etapp. Det blir bättre och bättre, bland annat ur hållbarhetssynpunkter. Vi började med enkla saker som snålspolande kranar, som energiminskande åtgärder. Och sen svanen certifierade vi det. Är det enkelt att svanen certifiera en bostad? Nej, det är verkligen inte enkelt. Det ställer massor av krav på inomhusklimat, på kemikalier, på dagsljus, på energi etc. Så det är verkligen inte enkelt. Men det är faktiskt svårt att Skanska var de första i branschen på att svanen certifiera alla våra bostäder. Och nu är vi intresserade av att ta nästa steg. Det är faktiskt så att vi är på svanen och vill att ni ska ta fram en guldsvan. Så att vi kan få ännu mer ribban högre upp. För genom oberoende certifieringar så förbättrar vi oss hela tiden. Vi tar nya steg. Förebilder och deras betydelse är också oerhört stor betydelse. Vart någonstans skulle vi vara idag utan Obamas och andra förkämpas ständiga påminnelser om att vi har bara den här planeten? Utan Heidi och Björn Färis, Storuman och klimatjakten. Utan för mig till exempel Gunhild Stordalen, hennes inspirerande kamp för klimatsmart mat. Förebilder gör en jättestor skillnad. Och det gör de för våra slutkonsumenter också. Och våra slutkonsumenter börjar nå, slutkonsumenter är vi som är vanliga människor. Vi som köper och bor och lever i bostäderna. Och de börjar nå mognadsgrad. Fler och fler ser nyttan, inte bara med låga energikostnader och driftskostnader. Utan också med ökat värde på sin bostad. Och faktiskt en sak till, vinsten av att känna sig som en god samhällsmedborgare. Vinsten av att känna att jag gör skillnad för samhället. Det är inte längre bara företagen som vill göra det. Men vad var det mer som behövs inom kunskap och teknik? Hur gjorde vi? Vi började med att ta vårt radhus nere i Limmans sjöstad med betongstommen, med FTX och med fjärrvärme och identifierade ett nyläge. Vi gjorde en klimatkalkyl på alla ingående material. Allt som ingår i huset och allt transporter och allt som var under driftsskedet och gjorde ett nollläge var någonstans vi befann oss. Då kom vi ner till 486 kilo koldioxidekvivalenter per kvadratmeter. Det är ganska bra värde för ett betonghus. Därifrån så identifierade de 10 största ämnena, eller de 10 största påverkan som fanns i materialen. Och sen började vi byta ut, börja gneta, börja vända och vrida, börja fila på allting. Och när vi hade bytt till trästomme, vi hade ändrat våra betongrecept, vi har minskat spillet av gips. Och vi har bytt ut mineralullen mot andra ämnen eller andra material. Så har vi kommit ner långt. Men det låter inte så svårt kanske man tänker att göra de här bytena. Det är ju ganska simpelt. Men det är jättesvårt. För de andra materialen har andra krav. Andra krav och andra egenskaper. Ur brand, ur kemikalier etc. Så det är inte så himla enkelt. Men det går. Vi kom ner till 105. Från 486 ner till 105. Det är en minskning med 80%. Det är faktiskt ganska mycket. Men det räcker ju inte för vi inte är nere på noll. Så sista biten så behöver vi kompensera med solenergi. Och valde vi i det här fallet, och vi har ju faktiskt inte gjort det nu, men vi har det i tanken. Vi kommer göra det med solenergi. Sätta solceller på taket och kompensera inte bara för det som återstår utan också för det som faktiskt vi inte klarar av. Så vi måste tillföra solenergi. Och det kan vi göra. På 50 år så tillför vi solenergi nog så vi är nere på noll och har ett klimatneutralt hus. Tada! Då är vi framme. Och sen kan man tänka så här, 50 år. Alltså nästan alla bostäder som vi bygger, jag får verkligen lov att hoppas det. De står ju längre än 50 år. Så i själva verket har vi faktiskt ett plusenergihus.
Så här, genom att öka och göra mängder av beräkningar, materialbyten, genom att flytta huset från Malmö till Landskrona som har renare fjärrvärme, så lyckas vi komma ner i klimatpåverkan och ha en plusbyggnad. Så det går. Så varför händer det inte? Varför händer det inte idag? Varför gör vi inte det redan? I vårt fall så är det marken som saknas. Vi har i Skåne idag ingen detaljplanerlagd klar mark. Men vi kommer att göra det så fort vi får liksom tillgång till detaljplanerlagd mark. För vi i Skanska och Sundsregionen har modet, kunskapen, tekniken och viljan att prova. Och mig vetligen så är det faktiskt ingen annan aktör som ens är i närheten av detta här. Och här är stora affärs- och marknadsmöjligheter för den kommun, för de materialleverantörer och för de låneinstitut och andra aktörer som vill vara med. För vi behöver samarbetspartners, vi måste göra detta tillsammans. Så det är den stora grejen. Och vet ni, det är helt nödvändigt att vi börjar bygga klimatneutralt nu. Det är bråttom och vi behöver öva. Det kommer att göra en stor skillnad för vår planet. Och kanske vi faktiskt har en planet att överlämna till våra barn och barnbarn. Tack så mycket, Petra Kryger. Du kommer få en fråga av mig lite senare under eftermiddagen, eller precis, men under förmiddagen efter vårt panelsamtal. Jag presenterade aldrig mig. Katarina Rolfsdotter Jansson heter jag. Jag är moderator och föreläsare och jobbar hela tiden med hållbar utveckling, vilket är väldigt spännande och roligt. Och nu ska vi få lyssna på andra människor som jobbar med hållbar utveckling som ska vara med i en panel kring detta. Märta Stenevi, kommunalråd i Malmö, välkommen fram. Vi har Ragnar Unge som är vd för Svanen, välkommen upp. Gabriel Lundström, sustainability manager S-banken. Yeah. Och Åsa Togre, utvecklingschef, hållbar affärsutveckling Skanska. Jag tycker vi drar ihop bord lite grann så känns det som att vi ändå pratar tillsammans. Va? Vad säger ni? Så. Katarina, vad vill du ha mig? Ska jag stå hit? Ja. Sådär, så ser jag er allihopa. Ja. Jag tänker så här, Märta, du vill säkert börja med att kommentera det med fjärrvärmen, tror jag, va? Fjärrvärmen. Om vi ska klara av att arbeta med på marknadsdriven ekonomi och med de gemensamma resurser vi har, så är naturligtvis hur vi efterfrågar är ett av de viktigaste verktygen. Så att vi skrev förra året ett avtal med E.ON som kommer att ge Malmö stads verksamheter 100% fossilfri fjärrvärme från år 2020 i en gradvis upptrappning. Och det innebär ju att vi i staden kommer väldigt nära vårt mål om fossilfri verksamhet till 2020. Men det innebär framför allt att utbudet på fossilfri fjärrvärme ökar i Malmö stad, vilket också gör det möjligt för fler i staden att efterfråga fossilfri fjärrvärme. Så vi är väldigt glada över att vi har kunnat teckna ett sådant avtal. Men det är inte än, det är 2020 som det kommer att hända. Ja, det kommer att hända 2020 därför att, och det här är ju alltid, här kan man ju alltid fundera över vad som ska krävas för en omställning, lite det som Petra också frågar efter. I det här fallet så har ju inte E.ON på, så att säga, på vinst och förlust velat göra den omställningen. Det kan man säkert ha tankar om. Men när vi som stad, som en stor köpare, stor kund av fjärrvärme, kan gå in och teckna ett sånt avtal, då får man den här tipping pointen där man faktiskt anser det också lönsamt. Och det, även om jag gärna hade sett mer grön omställning ske, så att säga, bara för att det är så viktigt för framtiden, så är det klart att kan vi kombinera en affärsmässighet med en grön omställning, då är trösklarna lägre och då får vi med oss fler och då går det fortare. Så att det där har det ändå blivit, det har ändå gjort den här skillnaden som gör att vi kan få till omställningen av det fjärrvärmeverket i Malmö. Jag tänker haka kvar lite grann vid det med att marktillgången är otroligt central. Och hur ser du att man kan använda marktilldelning som ett sorts fördelningsverktyg, en möjlighet att göra det lättare för den här typen av aktörer som vill bygga klimatneutralt? Alltså markpolitiken är egentligen ett av våra viktigaste redskap som vi har för byggande och hur vi kan påverka ett hållbart byggande. Vi har ju inte längre möjlighet att i detaljplaner ställa särkrav, ställa krav på en viss typ av byggande. Det gör att vi kommer inte åt med de verktyg vi har, så kommer inte vi åt den privatägda marken. Men den mark som ägs av alla oss som bor i Malmö gemensamt, den är ju en oerhört
viktig resurs. Och det är också en ändlig tillgång. Vi har inte oändligt mycket mark i Malmö, utan där varje gång vi säljer av en bit mark till en privat aktör så innebär det att vi har mindre mark kvar i vår balansräkning. Så är det. Då försöker vi ju teckna civilrättsliga avtal med exploatörerna så att vi får ut så mycket nytta som möjligt av den försäljningen. Det vill säga, förhoppningsvis får vi då bostäder eller byggnader, annan typ av service eller funktioner som behövs i en stad. Men vi vill också ställa krav på att den exploateringen är hållbar. Och då kan man säga att i Malmö har vi haft väldigt stort fokus de senaste åren eftersom vår situation har varit som den har varit på att få fram bostäder till så vad ska man säga, affordable priser som möjligt. Och också för att få fram hyresrätter. Så vi har en betydligt högre andel hyresrätter i Malmö än vad man har i många andra städer. Det är viktigt i en stad som Malmö, för vi har stora grupper som har svårt att efterfråga på en ägd marknad. Men vad vi också behöver göra det är att komma ihåg att när vi ska bygga staden och vi ska bygga på lång sikt, så är låga inkomster, det är någonting tillfälligt. Det är inte en egenskap hos en viss grupp människor som liksom ligger i DNA kodat på något vis, eller ens någonting som en viss grupp människor alltid kommer att befinna sig i. Det är en väldigt tillfällig livssituation. Och när vi bygger så ska vi bygga på sätt som är attraktivt för alla och framförallt som bidrar till våra gemensamma nyttor. Och då kommer klimatneutraliteten in igen. Därför att vi måste också bygga på ett sätt, när vi använder våra resurser, våra markreserver på det sättet, då måste det bidra till en utveckling som är positiv, inte bara här och nu, utan på lång sikt och för hela samhället. Och där blir miljökraven väldigt, väldigt viktiga i de avtal vi skriver. Och då vänder jag mig till Åse, ni har ingen mark i Malmö? Nej, det har vi inte. Kvar. Man kan få se. Ja, det är sant. Och då undrar man lite grann, hur responderar du på det som Märta säger? Och hur känner du att, vad behöver du mer för att kunna skynda på den utvecklingen? Inte bara i Malmö, men i andra kommuner, utifrån det som Petra också la fram. Ja, vi tittar ju på många parametrar. Först och främst håller jag ju helt med Märta om detta. Mm. Att den här marken, det är liksom ingenting. Den är så fruktansvärt dyrbar på något sätt. Sett i ett vidare perspektiv så är det inte liksom en engångshändelse att man skeppar över marken och så bygger någon och så är det gjort. Utan det är ju en lång, lång, lång tid framöver man har för, så att säga, för evigt förändrat hur staden såg ut innan till hur den såg ut efter. Plus och att vi har Sveriges mest bördiga jord. Ja, dessutom. Så det är liksom ett väldigt viktigt moment med hur man ska värdera den processen. Och det är där jag tycker att kommunerna idag kan göra mycket, mycket mer. Och då tänker jag ju inte bara på Malmö, utan jag tänker faktiskt berätta stort och vitt här. Att vi märker, eftersom vi bygger hela Sverige, att kommuner gör på väldigt olika sätt. Och att många är väldigt försiktiga efter den stopplag som förhindrar det här med detaljplanen du pratade om nyss. Och då har det blivit lite vakuum, upplever vi det ibland. Mm. Att man inte tar de här väldigt modiga besluten kring den mark man faktiskt äger. Och gör på det sätt som skulle gynna oss allra mest, oss alla människor, nämligen låt oss tävla i de här viktiga frågorna. Låt oss inte bara tävla i pengar, utan låt oss tävla i en hållbar framtid, om jag ska uttrycka mig lite drastiskt. Jag menar att klimatfrågan är så viktig att den kan inte glömmas bort när man ska välja vem som ska få bygga. Utan vi vill ju se markanvisningstävling som ett väldigt viktigt medel. Eller i alla fall att man sätter riktigt tuffa krav. Men det är liksom krav, att sätta krav det är en sak. Men då ska det också följas upp och då ska det bli något bra av det. Jag tycker det här med markanvisningstävlingar har flera gånger visat vägen för Skanska. Det är där vi har satsat som mest, när vi har vunnit. Kan vi få se några sådana framöver med de här parametrarna, Märta? Får jag bestämma så absolut. Bra svar, det är vi nöjda med. Ragnar, du är kanske mindre nöjd med Petras lilla där, att hon vill ha en guldsvan och att svaren kanske ligger lite för lågt i ambitionsnivå just vad det gäller den här frågan. Vad säger du? Nej, men jag är jättenöjd med vad Petra säger och vi är glada att samarbeta med Skanska som jobbar så hårt med forskning för att ta fram ett ännu bättre byggande. Men svanen är ju en pragmatisk märkning. Vi märker inte
ska man säga, teoretiska forskningsprojekt. Så att jag menar, om det här skulle vara verklighet, om de här husen byggdes idag, så skulle absolut våra krav vara på den nivån. Men vi vill ju att ungefär kanske 5, 10, 15, 20% av de hus som byggs ska kunna klara våra krav. Och då kan vi inte lägga oss på den här totala klimatneutraliteten än. Men i takt med att husbolagen spetsar upp och blir duktigare och duktigare, så ska vi givetvis också skärpa våra krav så att det blir en utmaning. Det är det ena. Det andra måste lägga till också, att även om klimatfrågan är väldigt, väldigt viktig, så ska de här husen stå i 100, kanske helst 200 år och fungera fint för de boende som finns där. Så att då måste vi kombinera det med andra krav, andra miljökrav också, som handlar om inomhusklimatet, om kemikalierna, att man mår bra och kan bo bra i de här lägenheterna. Och skulle vi sätta spetskrav, alltså absolut top notch inom alla de här segmenten, då tror inte jag Petra skulle vara så glad längre. För då skulle hon få väldigt, väldigt kämpigt att få upp svanenmärkta hus. Så det gäller att hitta en balansgång, och sen när vi ser att branschen är på väg att klara våra krav fint, då skärper vi dem igen. Reflektioner, med mig främst till Åse? Väldigt kort då. Jag skulle inte vilja säga att vi fortfarande är på den här lite diffusa forskningsnivån, utan jag har gjort en väldigt detaljerad förstudie. Den är gjord ihop med våra affärschefer som inte är benägna att sitta med forskningsrapporter varje dag, utan de vill omvandla till verklighet. Absolut. Snabbt. Ja, ja. Så att vi är verkligen startberedda på detta. Och det finns egentligen inte några stora hinder. Det finns hinder, vi ska väl försöka prata om dem. Men de är inte stora, de är överkomliga. Mm. Det handlar om mark, det handlar om finansieringsformer etc. Men tekniken finns. Bra. Och vi känner också, en sak som jag ville säga, att jag håller helt med dig om de här andra bitarna. Beständighetsfrågor, inomhusmiljö etc. Mm. Och vi skulle aldrig hoppa på en sakfråga och säga att det är bara det vi ska göra. Utan vi bygger vårt klimatneutralitetsbegrepp på att vi först och främst satsar på svanen, så att vi vet att vi har en jättefin bas att stå på som vi är jättestolta över. Och det innehåller, som du vet, alla de här sakerna. Sen bygger vi på med mörkgrönt, vilket gör att vi jobbar med energieffektivitet, nollenergihuskoncept och liknande. Och klimatneutraliteten, den är ju liksom, det är som en trappa. Man ska inte hoppa till översta, eller försöka klättra upp på översta toppen utan att gå i den här trappan. Extremt viktigt. Det är jättefint, och samma trappa har ju vi i vårt kriteriearbete. Så vart tredje, fjärde, femte år så skärper ju vi kraven. Så att vi gör ju en utvärdering kanske vartannat, vart tredje år, och ser var marknaden ligger någonstans, och sen är vi beredda att höja igen. Och när kommer nästa utvärdering? Vad är den här frågan? Ja, jag tror att det kan vara under nästa år som den börjar, skulle jag tro. Tack. Ett annat hinder är ju betalningsmöjligheterna. Trots en positiv långsiktig kalkyl så drabbar ju de här initiala kostnaderna, både hur man bygger och kostnader för hur man bygger och framåt. Framförallt de som ska köpa fastigheterna. Och här borde ju aktörer som SE-banken till exempel kunna underlätta. Eller hur, Gabriel? Ni har ju satsat på gröna bolån. Hur ser ni på möjligheten att för finansiella institut att göra det lättare att kunna köpa de här husen, som ju är lite dyrare? Nej, men om jag först vill bara börja med liksom, vad är kärnan i finansbranschen? Man brukar säga, we're in the business of risk. Det handlar om att hantera risker. Och redan 2015 så sa chefen för Bank of England att långsiktigt så kommer en av de största riskerna för finansiell stabilitet i världen vara just klimatrisker. Och så tyckte jag att Petra sa två väldigt bra grejer i inledningen här från Skanska, just om det här att ett, så har vi inte tid att vänta, och två, vi måste våga testa. Och det är precis det vi har gjort. Vi lanserade för ungefär 2 månader sedan nu, tror jag det blir, 15 maj, just gröna bolån, där vi väljer att premiera kunder som väljer mer klimatsmarta boenden. Och apropå våga testa, då börjar man med någonting mindre och sen så skalar man upp det. Då valde vi i det här fallet då just de som håller de högsta energiklasserna. Och sen så har vi då lagt till förra veckan Svanen och miljöbyggnad. Det har varit väldigt stor efterfrågan från byggbolagen på just det här. För någonstans har vi en hypotes apropå riskdelen, att de här fastigheterna kommer vara bättre långsiktigt. Bolån binder man över tid, och både ur liksom driftsperspektivet och också andrahandsvärden och så vidare. Och vi hoppas ju när vi ska finansiera det här också, vilket vi har ett mål att göra, att våra investerare också kommer att köpa in på det här.
Och jag tycker dessutom att det är ett bra exempel på det här 17:e hållbarhetsmålet. För någonstans har vi byggbolagen som bygger det hållbara. Vi har miljömärkningarna som Svanen som någonstans liksom kvalitetssäkrar det här. Vi tar en risk på att liksom någonstans initialt nu så kostar det här oss. Men vi har en hypotes att över tid så kommer det här liksom någonstans att vägas upp av att det är bättre kvalitet på tillgångarna. Sen är det ju också ganska viktigt ur regelverksperspektiv. Idag så för att kunna finansiera det här så skulle vi behöva tillgång till energideklarationsdata. Det har vi inte idag, även om Finansinspektionen har ställt sig positiva till att vi ska få det. Men så länge vi inte har det så kommer det ta längre tid för oss att kunna finansiera det här grönt också. Och att övertyga investerarna om att det är bättre kvalitet på det här. Men någonstans där, våga testa, det var en sån här viktig takeaway. Jag tror extremt mycket från alla aktörer att vi måste våga börja göra det. Vi vet inte om det här kommer vara bättre kvalitet, men vår hypotes är att det kommer vara bättre kvalitet på de här tillgångarna över tid. Nu har du inkorporerat Svanen i er gröna bolånskonceptet. Ja. Finns det något annat som kan liksom komma in? Jag tänker, för att sätta fart, politiska styrmedel, behöver vi fler av det? Jag tror att, som jag nämnde, ett exempel är ju att vi skulle behöva tillgång till den här energideklarationsdatan. I många andra länder har man det, man har ställt ut gröna så kallade säkerställda obligationer. Och det har man kunnat göra just på grund av att man har tillgång till det energiregistret. Men det är inget styrmedel, skulle vi kunna Nej, det är inget styrmedel. Men jag tror att någonstans, jag brukar liksom lite skämtsamt säga ibland att staten och kapitalet måste sitta i samma båt ibland. För att jag tror att byggbolagen har liksom goda intentioner. Vi som banker, finansiella aktörer har goda intentioner. Och så får man hoppas att efterfrågan kommer därefter. Men jag tror att det skadar aldrig med att alla aktörer någonstans drar sitt strå i stacken, om man säger så. Jag är lite försiktig där i mellanläget, jag kan förstå det. Ja. Det är väl rimligt, eller? Ja, det är väl rimligt. För politisk som bank. Ja, jag förstår det. Ja. Om man vänder sig till alla här i panelen och vaska fram det som ni tycker skulle vara bäst och viktigast. Vad ni saknar nu för att kunna trycka på? Nu sitter jag på Märta igen. Du sitter och har möjlighet att trycka på. Vad säger du om styrmedel? Nu kommer jag ju inte bli poppis. Men jag saknar fortfarande, fler möjligheter faktiskt att ställa krav. Därför att vi jobbar väldigt mycket med dialoger och jag tycker vi jobbar väldigt effektivt med dialoger. Men ingen marknad, vi har ingenting sånt som en oreglerad marknad. Det finns inte, jag har aldrig arbetat på en oreglerad marknad, det kanske någon av er har. Det närmaste jag har kommit en oreglerad marknad brukar dra det här exempel. Det är lite raljant, jag ber om ursäkt förväg. Men jag har arbetat med att försöka med konsumentprodukter i Vitryssland och det är en mardröm. Och det är kanske det närmaste då en oreglerad marknad man kommer. Det vi arbetar i system, varje marknad består av ett antal spelregler. De spelreglerna sätter också möjligheten till produktdifferentiering och möjligheten till lönsamhet. Därav utgår jag från att ni efterfrågar att vi ska ställa mer krav i markanvisningstävlingen. Därför att då sätter man basen för konkurrensen. Då sätter man ramarna för konkurrensen och sen kan den som arbetar effektivast inom den ramen faktiskt blir mest lönsam. Då har vi plötsligt skapat en marknad som både driver mot rätt vad ska man säga, större nyttor men som också skapar lönsamhet för den som är beredd att vara med och driva åt det hållet. Och det där är ju jätteviktigt. Men då kan vi inte samtidigt ha en byggindustri som hela tiden för jag kan säga jag har stått i tre panelsamtal redan den här Almedalsveckan där man istället har drivit att vi ska sänka kraven, slopa så mycket krav som är ställ inga krav på oss för då kommer vi bygga jättemycket bostäder. Mm. Jag vill också att det byggs mycket bostäder men jag vill att de ska vara av en kvalitet som gör att vi fortfarande tycker de är bra när den här bostadsbristen är över. Inte att vi har byggt en massa bostäder som sen innebär att vi bygger på vår klimatskuld och bygger på våra ohälsoproblem till exempel för att vi har bygger in dåliga material. Utan att vi faktiskt bygger på ett sätt nu som gör att det är attraktivt att bo men också fungerar för planeten. Att vi håller oss inom de planetära gränser som faktiskt är kanske den yttersta ramen för vår marknad alldeles oavsett. Onekligen. För en värld som havererar på grund av klimatförändringar kommer inte att vara en god affär för någon. Det kommer ju inte det. Precis det du säger med att vi emitterade en grön obligation från Malmö stad här ganska nyligen som var övertecknad i samma dag som den släpptes. Vi var till och med ringde i börsklockan i London. Ja, Katrin var över och ringde i börsklockan dessutom och fick dessutom extremt goda villkor trots ränteläget och trots hur marknaden ser ut. Vi arbetar med våra egna divesteringar nu och det gör vi ju naturligtvis för att vi vill driva på utvecklingen men också därför att det finns en reell risk i det sätt vi håller på att driva
vad ska man säga, vår gemensamma globala balansräkning ner i botten. Det finns, precis som vi bara har så mycket mark i Malmö, så finns det faktiskt bara så mycket naturresurser att hantera. Vi har bara så mycket koldioxid kvar att släppa ut i atmosfären innan vi faktiskt står inför ganska stora katastrofer. Det är inte, kan jag lova er, en ljus bild för något företag i Sverige eller i världen. För den verkligheten kommer inte vara bra för affärerna. Så kan vi hitta regelverken här att faktiskt driva på att göra det lönsammast för dem som driver på för att vi ska hålla den här balansräkningen i skick. Och hur skulle det kunna se ut? Det skulle kunna se ut att vi får ställa större krav på hur vi bygger våra städer. För att städerna har en viktig roll att spela i detta. I städerna så har vi transporter som är möjliga att ställa om. Om man tittar på den norrländska landsbygden så är det transporter som är väldigt svåra att ställa om. Skulle vi bygga ut ett så finmaskigt järnvägsnät att man kunde flytta över så mycket trafik från bil till järnväg, då skulle vi behöva lägga ut så mycket betong att med dagens teknik så skulle det orsaka enorma utsläpp. De får köra på tallolja och annat. Ja, för i Malmö däremot, där skulle vi kunna bygga om vårt transportsystem väldigt effektivt och bara där få ner utsläppen från transportsektorn oerhört snabbt. Och dessutom då kan bygga på ett sätt som bidrar till den utvecklingen. Och om vi kan få industrin med oss nu, som Skanskas fantastiska exempel är, om alla projekten kan hålla den basen. Exakt. Om vi kan få det att bli basen, att det här är vad vi ska, det här är vår utgångspunkt, det här är inte vår spets, det här är vår utgångspunkt. Och dessutom då börja hitta både processerna, industrialiteten i det, att få rationaliteten i det, så att vi inte hela tiden pratar om att allt som är bra för planeten måste kosta extra, för jag är inte säker på att det är en absolut sanning som vi hela tiden måste fortsätta betala för, utan jag tror att här finns alla möjligheter att hitta fungerande processer och sätt att bygga som både ger en lägre byggkostnad och faktiskt som bidrar till en hållbarare. Hur låter detta, Rose? Jo, men alltså det låter ju jättebra. Men det är bara en liten invändning jag har, och det är ju detta då med att byggindustrin alltid kräver liksom låga krav för att vi ska vilja vara med och sådär. Det vill jag nog säga, här på scenen står jag absolut för det. Att Skanska inte här i Almedalen och säger lägre krav inom hållbarhet och kvalitet etc. Utan det är precis tvärtom. Vi vill jättegärna att vi ska bli utmanade, det ska vara tuffa krav, och vi vill ha med hållbarhetsfrågan in i affären på lika villkor för alla. Jag uppskattar det väldigt mycket, jag vill säga det. Ni ska, nej men cred för det, både därför att det också innebär att man förstår hur en marknad fungerar och man förstår hur man flyttar en marknad framåt. Exakt. I form av nya produkter och ett nytt sätt att utveckla sina produkter. Då börjar det bli intressant. Precis, många perspektiv. Jag håller helt med dig. Ragnar, Svanen, hur jobbar ni lobbymässigt för att kunna göra de här förändringarna lite snabbare? Ja, nej, men jag tänker att med förlov sagt till husbranschen här, så är den lite miljöomogen om man jämför med andra branscher. Alltså pappersbranschen fick ju sitt fokus redan på 60-70-talet och har jobbat med miljöfrågan extremt hårt nu i 40 år. Och så långt har inte byggbranschen haft ögonen på sig. Och det första steget man gjorde här var ju för att fokusera på själva byggnaden när den står färdig. Och då börjar man förstå att det här är ju en klimatpåverkan, framförallt under boendetiden. Och då ville man bygga hus som var så klimatneutrala som möjligt, eller så energieffektiva som möjligt. Det var liksom steg ett. Och nu har man kommit ganska långt med det och fått ner energiförbrukningen. Nu kommer steg två då, och den är alltid svår i olika branscher. Och det är underleverantörer och materialet till. För då lämnar vi Sverige ofta och börja kliva ut långt ifrån. Det blir längre och längre avstånd, och för att få fram liksom informationen i hela den här underleverantörskedjan, sånt tar tid. Och det här måste vi hjälpas åt, och det är jättebra att Skanska nu börjar ställa krav på alla underleverantörer att man vill ha fakta på sina material, så att man kan liksom aggregera det till en form av klimatbedömning då. Så det här måste vi göra tillsammans. Och där borde ni kunna underlätta, för ni har ju gått samarbete med andra certifieringsorganisationer i andra länder, eller hur? Det har vi, och sen så initierade vi ju samarbete mellan byggbolagen så att vi tillsammans driver underleverantörer att komma med information, så att vi kan liksom få ihop det här till ett paket. Det andra som du var inne på, det är ju att också börja se till att huset levererar energi i form av solceller och annat. Och det beror ju också på bygglov då och så vidare, vad man kan få till. Så det är ju också ytterligare ett steg för att få till den här klimatneutraliteten. Nu bygger vi ganska bra hus. Nu gäller det att ställa krav på underleverantörer och också få huset att leverera energi.
Det ska vi jobba med. Bra. Nu behöver vi jobba med att få lite inspel från er. Är ni beredda? Har du några frågor på lut? Upp med en hand. Perfekt, där har vi en där. Och har vi en handmikrofon, då har vi alldeles strax här borta ifrån. Vi har ingen som springer med den. Då är det jag. Nej, det kommer. Det kommer det. Säg gärna vad du heter och vem du representerar. Hörs jag? Mm. Ja. Ingrid Westman, jag kommer från Friendly Building. Jag har ett utspel till Skanska och till alla andra i byggindustrin. Det är att vi skyller ju alltid på att våra kunder inte efterfrågar. Men Apples kunder efterfrågade aldrig iPhone eller iPad. Mitt företag, vi har byggt passivhus och plusenergihus i 5 års tid, så länge företaget funnits. Och det är aldrig någon som har efterfrågat det, kan jag säga. Och vi har aldrig sålt det heller, utan vi har sålt vanliga hus. Men de har fått ett plusenergihus och de har ju blivit glada sen. Men marknaden fattar ju inte ens det här. Så det är ju vi som förstår oss på det som måste göra det. Och inte vänta på att kunderna ska komma, för de vet ju inte ens skillnad på kilowatt och kilowattimme. Och hur ska de orka ens efterfråga? Tack för inspelet. Är det någon som vill bemöta? Men det kan jag göra. Jag håller helt med dig. Det här är en av våra absolut största utmaningar. Men det är ingenting som vi tänker liksom, nej, vi struntar i det för det verkar jobbigt. Utan det är ju superviktigt att alltså, gå vidare med praktiska exempel. Som vi för övrigt också gör på precis samma sätt som ni. Vi har det vi kallar för mörkrunt byggande idag. Där vi har redan färdigställt 5 hus och vi har 35 ytterligare i pipeline. Det är nollenergi och plusenergihus etc. En rad olika kriterier på den superhöga nivån, extremt mycket bättre, precis som era hus, än det normala. Och folk älskar ju såklart det, alla blir jättestolta när de inser att de bor i ett nollenergikvarter etc. Men det är inte helt lätt att sälja detta, och jag vet att Petra har det väldigt högt upp på din lista, att få liksom ut det här budskapet. Det här kan vi göra, det här är vi jättestolta över. Ja. Så att vi jobbar stenhårt med det, men det känns lite som att det är en svårighet att nå ut i bruset till allt det som bostadskunderna drömmer om. Det snygga köket, den fina omgivningen etc. etc. Det tyvärr är miljö är med idag på ett helt annat sätt än förr, men det är inte lätt med kommunikationen. Det är... Nu får vi gå vidare. Gabriel? Ja, nej, det var bara egentligen kommenterat. Jag sitter även i styrelsen för Sveriges forum för ansvarsfulla investeringar, och jag har hört den där typen av retorik i massor av år i finansbranschen också. Kunderna efterfrågar det inte. Men någonstans måste man också börja ställa sig själv som företag. Kan kunderna, förstår kunderna? Är de intresserade av produkter överhuvudtaget? Och någonstans, vad sätter man i skyltfönstret? Och jag tror det är liksom, tror jag, som väldigt många branscher behöver rannsaka sig själva. Vad sätter man längst fram? Vad är man promotar? För någonstans där tror jag att det kommer att styra ganska mycket. När du har 2 val och equally prissatt och kvalitet, då blir ändå de hållbara alternativen mer attraktiva över tid. Så jag tror att väldigt många bolag, inklusive vår bransch, behöver liksom rannsaka oss själva där. Och vi har ju sett ett enormt uppsving de senaste kanske 2 åren någonstans, särskilt på investeringssidan, där det har gått från några få procent till en väldigt stor del av det kapital. Och andra börjar följa efter. Ja. Ja, och det behöver vi. Väldigt kort, jag glömde säga det, att det vi måste jobba mycket, mycket mer och som ligger högt upp på listan över vad bostadsköpare faktiskt vill ha, det är ju solceller i all enkelhet. Precis som du sa, kilowattimmar hit och dit och tilläggsisoleringar och det ena och det tredje. Det är inte så himla lätt för vanliga människor att ta till sig. De har för många saker i huvudet. Men solceller som syns och som finns och som alla vet genererar värde, det är jätteviktigt. Och det är en extremt bärande del av det här konceptet. Så att vi är väldigt positiva till våra möjligheter att nå ut med klimatneutralitet. Mycket på grund av förnybar energi. Tack. Vi har en fråga till lite längre bak, Cecilia, där. Tack. Magnus Falk, Energi- och miljöcentrum. Väldigt intressant diskussion ni har. Småhus och Skanskas case är ju spännande och bra om ni får börja bygga dem och få upp lite volym. Torsimma är ju en begränsad framgång, skulle jag säga. Jag umgås en del med fastighetsägare och förvaltare i Halland där jag är verksam. De säger att nej, marknaden, Skanska och alla era kollegor, när det blir lite större hus bortanför småhus, så vill man inte, eller prisar man ut sig med att komma med CO2-snåla lösningar där trä har en större del i sin produktion, i sin del i byggnaden då, stommar och liknande.
Hur jobbar ni med stora hus på Skanska? För jag håller med det Ragna sa. Byggbranschen ligger lite efter. Ni fick börja bygga trästommar 94 och det är ganska länge sedan. Hur jobbar ni? Tack, det är Åsa igen. Ja, det blir, tyvärr jag igen, höll på att säga. Nej, men jag ska ge dig både rätt och fel där, höll på att säga. Det är definitivt så att det kan vara smart för oss med ett så fruktansvärt hög målsättning att börja med de här väl genomarbetade småhusen och att jobba med trä. Men det är definitivt inte på grund av någon slags affärsfråga som gör att vi på något sätt inte bygger varenda stort hus eller högt hus i Sverige idag i trä. Det är det inte. Utan som byggnadsfysiker och har jobbat med materialfrågor i många, många år så kan jag säga att vi kommer titta mycket mer på trähusbyggnation i framtiden. Men vi kommer inte vara de som står där och har byggt ett dåligt trähus i 8 våningar som inte klarar beständighetskrav, kvalitetskrav etc. Utan vi kommer att göra det och vi kommer att göra det bra. Och då måste det ta tid. Det är inte drivet av att det kostar mer eller jobbigt. Utan det är för att när vi bygger trähus så ska vi bygga det bra. Och vi kommer att bygga det i många storlekar framöver. Det är spännande att se. Märta. Men det här är en intressant fråga, för här finns också, upplever jag åtminstone i Skåne, så har vi legat lite efter. Trähus har byggts tidigare i andra delar av landet och sen så börjar vi fråga lite efter vad beror det på? Varför finns det ingen önskan att bygga i trä i Malmö? Varför ser vi så lite träprojekt? Och då tillsammans med Hållbart byggande Syd som är en intresseorganisation så drog de igång en seminarieserie. Och det drog jättemycket folk och väldigt mycket stort intresse. Och vad som i de liksom inledande rundabordssamtal vi hade inför den seminarieserien framkom, det var faktiskt en osäkerhet och en okunskap kring vad det innebär att bygga i trä. Så att en gammal teknik som vi har byggt i, vi har ju hus i Malmö som är 300-500 år gamla med trästomme. Men det är en teknik som inte har varit aktuell på tag och därmed också kunskap saknats. Där har branschen då, liksom, vi försöker knuffa på lite, men det är inte vi som liksom, fysiskt bygger de här husen. Så att det, vad vi ser nu är ett jättestort intresse och också att vi får med förfrågningar kring det. Och i Säger Park så finns det liksom, en tydlig ambition att bygga med en annan typ av tekniker. En sak bara vill jag vara väldigt understryka, därför att det vi inte nu ska gå i fällan bara och göra, jag tycker trä är väldigt viktigt och trästommar och träbyggnationer kommer att vara väldigt viktiga, jag är övertygad om att det också är en väldigt viktig del av lösningen framåt, men vi får inte skapa regelverk nu som styr mot metoder. Exakt. Vi måste hålla i här att vi får regelverk som styr mot effekter. Och idag så innebär det att trä kommer ut väldigt väl om vi styr på effekter, för att det finns stora klimatvinster av att bygga i trä. Men om vi vill ha en byggindustri där hela marknaden flyttar sig mot ett mer hållbart byggande och inte bara den del som bygger i trä utan där hela marknaden flyttar sig, då måste vi hela tiden arbeta med att vi ställer krav på effekterna och inte på metoderna. För annars ser vi det igen att då har vi liksom låst in oss i en nisch och så får vi en liten del av marknaden som blir hållbar men resten riskerar att hamna efter. Och vi vill ju se en utveckling på hela bredden. Så kan vi styra på effekter, då tror jag att trä kommer komma ut väl. Och ju hårdare krav vi ställer på klimatneutralitet i effekt, desto större möjlighet tror jag att trä har att komma in och konkurrera. Men det kommer också skapa incitament för betongindustrin att börja ta fram bättre produkter och så vidare. Så att vi hela tiden skapar en möjlighet för innovation och ett incitament för innovation. Åsa? Nej, men alltså, du sa det så bra. Jag ville så hemskt gärna säga exakt just detta. Så att, men du sa det superbra. På vårt språk, på byggspråk, så säger vi ju vi vill absolut inte bli styrda i tekniken tidigt. Utan vi vill att det ska vara teknikneutralt och vi vill att det ska gälla funktionskrav. Men vi ser väldigt lite av funktionskrav vad gäller koldioxid idag. Typ nada. Så att här måste ju hela svenska bygg- och fastighetsbranschen upp till bevis. Klarar vi inte av det här att kunna få in funktionskrav runt koldioxid i vår byggprocess? Jo, det måste vi klara. Vi tar en sista publikfråga. Vad har vi idag? Cecilia med micken. Sara Bergman är från Miljömärkning Sverige. En fråga till Skanska. Nu har vi pratat om att skifta från betong till trä och vi har pratat om solceller för att kompensera det sista. Men jag är nyfiken på om ni kan lyfta fram några andra utav era åtgärder som fick ner från 400 till 100 någonting i klimatavtryck.
några alltså det, åtgärder, några andra åtgärder kring material, installationer. Vad var de viktigaste förutom de som redan har nämnts? Ja, det klart viktigaste var ju just betongen, så det måste jag ändå betona. Att det här är inte möjligt att göra med den här typen av betong vi har just idag. Utan det handlar om att byta ut till en trästomme. Så det var absolut viktigaste. Men sedan hade vi även återvunnen tegel med i bilden. Vi hade, nu ska vi se här, en viktig del. Gips. Det var gipsskivor, ja, och det är mineralullen som vi jobbar med återvunna metoder helt enkelt och material. Och det finns idag. Så det är inte så att det är påhitt. Utan alla de grupper vi gick igenom och förändrade finns att tillgå idag. All right. Som alltid när man pratar om intressanta frågor så rinner tiden iväg. Jag vill att Petra ska komma och ställa sig upp här nedanför scenen och bara säga, vad har du tyckt om det här? Har vi kommit lite längre fram? Du får komma upp också. Ja. Jaha, då ska vi se. Men jag är kanske inte bara en vanlig människa, jag är en ganska vanlig otålig människa. Jag tycker det tar för lång tid. Det är liksom min spontana liksom så här. Att det är ju bra, vi är ju fantastiska människor och representerar fantastiska företag. Men jag, först och främst vill jag bara säga att det här är inget experimenthus. Det är verkligen inget experimenthus. Det här går att göra och det går att göra nu. Tror vi. Men vi måste få öva och träna. För det är ju så man läser, så man flyttar ribban hela tiden. Och jag tror på höga krav. Så jag tror inte att vi måste få upp en viss volym här nere först. Utan jag tror att vi måste också ha något annat att sikta på. För att faktiskt bli ännu bättre och få liksom med oss uppmärksamhet och annat till att faktiskt göra längre. Och när det kommer till finansiering så tänker jag så här, det är superbra att vi börjar med, liksom med bolånen. För de känner vi oss trygga i så här. Men egentligen så är den stora klon här, det är finansieringen. För att faktiskt kunna finansiera och göra det här. Så det är ju egentligen det stora steget och det modiga steget att tänka lite nytt. Det är att inte titta på slutfinansieringen utan hela liksom investeringen. Och sen tänker jag likadant med marken. Ja, vi har en massa regler att rätta oss efter hela tiden. Men Skanska äger ju faktiskt ganska mycket mark i Malmö idag. Och vi hade ju kunnat, hade vi verkligen velat, så hade vi kunnat bestämma oss för att prioritera de detaljplaner där vi redan äger mark. Så vi hade kunnat gå lite snabbare fram där och fått oss till att faktiskt själva prova på egen mark. Så det finns ju massa saker att göra om vi verkligen bara bestämmer oss. Och det här är viktigt och det här är viktigt att göra nu. För det handlar om vår framtid och det handlar om vår planet framåt. Nu får inte ni möjlighet att ge replik utan att detta var ett medskick, eller hur? Så, för klockan är över, klockslaget, så vi ska sluta. Men tack för att ni kom. Ni har fått lite medskick och ni har, vi är bra bit på väg, men shit, vi måste vara ännu mer otåliga, eller hur? Ja. Bra. Tack så mycket.